Gärna och välkommen till en ny video där jag idag kommer att ta reda på vilken typ av fotbollsspelare jag hade varit om jag hade blivit en professionell fotbollsspelare. Och nu kanske ni undrar, varför en sån enkel video där jag bara gör ett quiz? Och nu ska jag säga att anledningen till det är att jag har haft en hel del teknisk strul den här veckan. Jag har faktiskt provat att spela in den här videon 2 gånger redan och ljudet har bara strulat av någon anledning. Så om ni ser någon form av teknisk strul i den här videon så be om ursäkt för det. Men jag förvarnar också i förväg bara för att vara säker. Men om ni vill göra det här quizet själva också så kommer jag länka det i beskrivningen. Och då är det bara att gå ner dit. Men det är inte mycket mer jag kan säga. Om ni gillar videon så är det bara att trycka på gilla-knappen. Och nu går vi in på det här. Så första frågan. Välj position. Forward, mittfältare, ytterspelare eller offensiv mittfältare. Lite udda att ge 3 olika alternativ som kan anses som mittfältare. Men jag personligen skulle säga, jag är 1,93 så jag personligen skulle säga att jag hade antingen blivit en mittback eller en defensiv mittfältare, vill jag våga påstå. Så jag kommer väl säga mittfältare under förutsättningen att jag kommer typ vara den där Roy Keane-typen som jag tror på förhand. Fråga 2. Efter en lång vecka med träning så går jag och min bästa vän José Mourinho och vill se en film bara för att varva ner. Vilken typ av film ska vi kolla på? Okej, José Mourinho vänner, det låter långsökt men vi ser här. En drama, en komedi, en actionfilm, en gammal svartvit film från Villa Västern. Om bara det femte alternativet som är det riktiga alternativet, kolla på en dokumentär om bussar. Så hade varit där, då hade man nog trakt det. Men om jag ska säga vad jag personligen skulle välja om jag bara skulle kolla på en film generellt. Ingen drama, tack nej. Tack inte. Jag är inte den största fanet av Villa Västern-filmer. Alltså, jag skulle säga att jag gillar båda de här. Men jag väljer väl en komedi, för man vill ändå ta det lugnt. Bara en komedi att skratta till liksom. Efter en lång veckas träning, som den där sa. Fråga nummer 3. Vad är min favorit att göra under halvtid? Ha en minut och bara städa upp mitt hår. Okej. Bara ha ett litet skrattande med lagkamrater. Om man ligger under i halvtid, skulle man skratta då? Nej, det tror jag inte. Diskutera strategi med tränaren. Låter vettigt. Framförallt om man ligger under i halvtid eller om man inte har spelat så bra. Eller apelsinerna. Jaha. Okej. Diskutera strategi med tränaren, för jag är inte det största fanet av apelsiner om jag ska vara ärlig. Jag gillar apelsinjuice men inte apelsiner i sig själv. Fråga nummer 4. Välj något att äta. Falafel? Nej, inte min största favoritgrej. Avokado beast roasted in giant leaves? Nej tack, inte min största. Avokado är inte mitt största favoritmat heller. Våfflor eller chips? Jag känner inte att chips är något bra att käka om man är professionell spelare. Så våfflor väljer jag väl. Även om det inte är det nyttigaste heller så kan man i alla fall modifiera det till att bli lite nyttigare i alla fall. Fråga nummer 5. Välj ett lag. Manchester United, Hoffenheim, Liverpool, Real Madrid. Hoffenheim var lite av ett random lag att sätta in här. Men om ni såg min video om hur jag rankar alla Premier League-lag om hur jag tycker om dem, så vet ni att mitt favoritlag är Manchester United. Och då vet ni att det är lag jag väljer som säga. Välj en skill. Fart, kontroll, kreativitet, styrka. Alltså, jag personligen, jag skulle säga att jag är en okej springare, men jag skulle inte säga att jag är en Mbappé typ. Kontroll på boll. Eller om de menar kontroll som i kunna kontrollera ett lag. Ja, det skulle inte vara helt illa. Kreativitet. Jag menar, om man inte har förmåga att utföra sin kreativitet så kan jag tycka att den är ganska värdelös att ha. Även om det kan vara kul att kolla på när någon har det. Eller styrka. Personligen känner jag att antingen kontroll eller styrka skulle vara det mest användbara. För styrka ger ju ändå att man inte blir neddragen hur enkelt som helst. Och kontroll gör ju att man inte blir lätt att ta bollen av eller kan vara passande som en lagkapten. Om jag skulle välja en dock så skulle jag väl kanske välja styrka. Bara för att
det skulle funka som mittback/mittfältare som jag går efter. Vilket av dessa saker är mest irriterande? Folk som blir distraherade av mina supervita tänder. Folk som har sett mig i verkligheten vet att jag inte har supervita tänder. Så nej, och jag vet inte varför man ska bli irriterad på det. Folk som tacklar dig på oschysst sätt kan väl vara irriterande, men ja, då är det väl att säga till och med om du är irriterad på det. Dåligt sport. Sportska. Och vara en dålig sportsman. Ja, den kan nog irritera mig faktiskt. Säg om man förlorar och de bara trycker in i ansiktet, då vill man gärna slå dem på käften. Det är liksom ingen man vill vara vän med. Så jag personligen skulle kanske välja den. Att tidningen skrattar åt mina öron. Va? Okej. Du, va? Varför skulle de skratta åt mina öron? Då vet man att då kan jag lika gärna skratta åt dem för att de har nått botten av tunnan vid det här laget. Men jag väljer väl väldigt dåligt sportmanskap. Vad är min hårstil just nu? Slick back and dyed in fancy salon? Nej, inte direkt. Slick back skulle jag inte säga är den största grejen jag går efter. Curly? Nej, inte direkt. Neat and trim? Nej, inte direkt. Jag har inte gått till frisören sen förra sommaren tack vare att jag har försökt hålla karantän så gott det går. Jag börjar bli lite skallig. Det kan jag säga dig. Nej, inte direkt. Det närmsta jag kan komma till är curly, men för det kan ändå få lite naturligt. Det kan ändå få så här lite naturliga kurvor i sig, men jag är absolut inte någon av dem här, vill jag säga för tillfället. Jag är ju mer av så här. Jag har typ ovårdat hår för tillfället eftersom jag inte har klippt mig, även om jag tvättar det. Men ja, det är långt just nu, det är allt jag kan säga att det är. Det närmsta är väl curly, men det är inte så att det är direkt curly heller. Ingen av det här var egentligen ett bra alternativ, om jag ska vara ärlig. Vad är det bästa med att vara professionell fotbollsspelare? Resa runt jorden och tjäna in en massa pengar. Låter ändå trevligt. Bara spela fotboll, inte helt fel. Having a laugh. Om jag vill skratta, varför blir jag inte bara en stor komiker och pratar med Johan Glans eller något? Jag vet inte varför man måste bli en professionell fotbollsspelare bara för att kunna skratta. Alla som tycker att man är den coolaste personen i världen måste ändå vara lite kul, men som helhet så väljer jag väl, jag är lite klyschig, jag väljer bara spela bra fotboll bara för att jag känner inte att jag kan trycka in mig i den första eller den fjärde och den tredje bara. Om du vill att folk ska skratta, då kan du väl lika gärna bara bli en stor komiker. Men om man har sett min touch, då kanske jag ger dem en anledning att skratta i alla fall. Men jag säger spela bra fotboll. Och välj ett smeknamn. Waza, The Pharaoh, The Forbidden Fruit, Bobby. Så läskigt som Bobby kan vara för motståndarna så kommer jag väl ändå välja The Pharaoh, för jag spelar nog lika bra fotboll just nu som nuvarande Tutankhamon. Jag är Mohamed Salah, your fun-loving Liverpool star. Kolla bara vilket lag jag väl valde här igen. What? Den säger att jag är Mohamed Salah, en Liverpool-spelare, även fast jag väljer United. Var bara för att jag valde det här håret. Nu när jag ser det var inte det jag skulle ha heller. Okej. Okay. You're known for your speed and control, but equally for your sense of humor and teamwork. Nice one. Nej, det här håller jag inte med om. Okej, okay, ursäkta mig. Jag kommer ta det här quizet igen och se vad som händer om jag byter hårstil. Igen, det där är ju fortfarande ingen mening. Nu är jag Eden Hazard tydligen. You're the well-mannered team player Eden Hazard. You're not only a great footballer, går att debattera, but you've also got a keen eye for sportsmanship and hate it when people dive or foul. Good lad.
Ja, det här quizet var ju en bust. Det ska jag erkänna. Men ja, antydligen är jag Mohamed Salah eller Eden Hazard. Okej. De köper jag inte för 5 öre. Alla som har sett mig i verkligheten, de vet nog varför de inte skulle, jag inte köper den här. Men jag antar att det var allt för denna video. Om ni gillar den på något sätt, kom ihåg att gilla den. Och jag tackar för mig. Det var allt för idag. Ha det så bra.